Då har vi alltså katalysatorn, en skarmuff, en flex, aj, en flexmuff och en slipad och svetsad del. Och ja, jag kunde inte låta bli, så jag gick runt med svetsen hela vägen runt, hålla i, snygga till, slipa av. Och varför gjorde jag det? Jo, för det så ser det för jävligt ut, och sen var det inte tätt. Och det var fan inte bra gjort ens en gång, för att in i här ligger ett rör. Och jag måste skarva i den här flexmuffen in här. Och kunde aldrig vara tätt med det där jävla kattbajs-svetsningen de hade gjort. Så det här kommer så mycket bättre ut. Och så drar man på sån här silikonspray. Ljuddämparspray på det här, ljuddämparfärg. Och så kanske en hammarlack eller någonting. Eller bara det ett par tre varv. Så är det snyggt och fint, och så håller de käften på besiktningen istället för att det blir massa skit. Men nu ska vi ha en skarmuff hit. Och anledningen till att jag skarvar istället för att jag svetsar är enkel. De där tycker inte om att man svetsar i dem. Och sen så ska man liksom under där och bråka och möka och böka och ha sig. Och brukar vara enklare om man bara kan sätta dit och fixa till. Ja. Så det blir två såna här klämmer. Och dra upp där och fixa upp det där. Och sen ska det vara där. Så att ja. Och se hur mycket jag hinner med det. Innan regn och skit och vademekum kommer, och jag måste åka iväg och ta den förbannade jävla sprutjäveln och uff. Blä. Men så är det i alla fall. Men sen är det en annan rolig sak som hände. Nej, jo det är det. Ja. Tok. Så jag satte en liten kåpa från 244 nu då, så länge. Jag får beställa en ny sån där, för jag hade ju exploderat i små bitar. Så det löser sig. Ja, om det jag funderar på ett kväll, men det flög ju ut på morgonen. Så är det. Jag ska väl börja ta med någon jävla middag. Men ja, vi hörs. Ha det.